Christer Sjögrens liv kan sammanfattas i två ord. Hastighet och musik. Och det var där inne i Skålvikens bygdegård utanför Hagfors. Just där inne som Christer Sjögrens musikkarriär började. Hej Stig-Åke! Hej Per! Hur gamla var ni när ni höll på att spela musik här inne? Ja, vi var 13-14 år. 14-15 till och med. Och hur var sättningen? Ja, när vi stod här och tränade så var det Christer på tramporgel längst till vänster. Sen jag på gitarr, Hans Gunnar på gitarr och Johnny på trummor. Åh, härligt. Klassisk bandsättning, speciellt tramporgeln där. Och vad hette det här fina bandet? Johnny Christers. Johnny Christers, ja. Och exakt hur tänkte ni då? Vi har nog inte tänkt alls. Det var här i Konsumhuset i Hagfors som Christer växte upp. Och det låg där borta. Där bodde han med mamma Eivor, pappa Hans och lilla syster Anita. Intresset för musik började tidigt. Christers farmor och farfar spelade dragspel och cittra och orgel. Och det var hemma hos dem som lille Christer, bara 4 år gammal, bakom köksdörren framförde en sliten grimma. En sliten grimma hänger i mitt stall. Och efteråt applåderade naturligtvis hela köket. Intresset för hastighet kom lika tidigt. Som 5-åring vinglade Christer fram på sin första egna cykel. Den var rostig men snabb. Ännu fortare gick det på moped som 14-åring. Och när Christer var 17 köpte han sin första egna bil. Men det finns ett tillfälle då Christer Sjögren var snabbare än någonsin. Och det var intressant nog just här vid den gamla bygdegården där han också spelade för första gången, ni vet, med bandet Johnny Christers. Vad var det egentligen som hände här, Stig-Åke? Ja, det var ju så här att det bodde 3 lustiga gubbar i det huset här som vi hade roligt åt emellanåt. Och Christer hade ju fått hört det där och ville pröva det där. Så jag tog med han hit och vi stod här vid staketet och han tog en stor sten och drämde i tegelpannorna här. Och en av gubbarna här fick ju se det där och satte efter Christer. Och det var då, Christer, du satte ett nytt hastighetsrekord i Hagfors. Minns du det?